Hej och välkomna till avsnitt 12 i min vlogg om att köra Gripendygnet 2021 i Dakarklassen. Jag heter Micke Bellon och dagens avsnitt blir ett kort avsnitt. Jag bara tänkte svara på lite frågor jag fått. En fråga som jag fått, som jag faktiskt tyckte var lite konstig, var om jag var orolig för att bli frånåkt av tjejer. Och nej, det är jag inte. Det låter nästan som att en tjej inte skulle kunna vara snabbare än en kille, men det är väl klart att de kan. Och det finns jättemånga tjejer som åker mycket bättre än vad jag gör. Och nej, jag är inte ett dugg orolig för att någon tjej åker ifrån mig, vare sig på en vanlig tävling eller om någon tjej i Dakarklassen placerar sig bättre än mig. Det spelar absolut ingen roll. Jag gör det här för mig själv och givetvis är det kul att få en så bra placering som möjligt, men det är inte det som är viktigt för mig, utan jag vill testa mig själv, se om jag klarar det här och pressa mig själv. Jag vill fullfölja tävlingen och sen vilken plats jag hamnar på spelar väl inte så här jättestor roll. Det är såklart inte så kul att komma sist, men skulle det bli så är inte det i hela världen. Så länge jag har fullföljt tävlingen, det är det som är viktigt för mig. Sen har jag även fått frågan vad jag använder för kameror. Kameran jag använder just nu är samma som jag alltid har på mig när jag kör också. Det är en GoPro Hero 8 Black. Den är inställd på Superview. Och det innebär att det är mer än widescreen i synfältet, eller field of view som det kallas. Jag tycker det blir bäst framförallt när man har den här på bröstet. För har man smalare field of view, då blir det ganska mycket armar och motorcykel. Men har man superview så ser man faktiskt lite mer av banan och naturen runt omkring. Och den sitter bara... Jag har en sele som heter GoPro Chest Mount, så kameran sitter fastskruvad i den. Nyare GoPro-kameror har inget skyddshus längre, utan skruvfästet sitter direkt i kameran. Så jag skruvar bara fast den direkt i fästet på bröstet. Sen har jag även en... När jag är ute och filmar tävlingarna jag inte kör själv, då har jag en Panasonic Lumix GH5 heter den. Det är en systemkamera som är väldigt bra på video. Den tar ju bra bilder också, men det är inte jag så intresserad av, utan jag ville ha den kamera som ger mig bästa möjliga videobilder. Och den kameran är jag väldigt nöjd med. Det blir jättefina videos av den. Men det blir väl mest att jag använder GoPro. Som nu när jag är ute och går så här. Det är lättare att filma sig själv med en GoPro. Systemkameror är ganska tunga och man måste liksom gå och hålla så här. Det blir lite jobbigt i längden faktiskt. Jag brukar filma med den hemma eller i garaget. Nu har jag den på stativ oftast. Sen fick jag även frågan om ni kommer få följa med mig till GGN i år. Och det har jag inte funderat så jättemycket på faktiskt. Det är ingenting bestämt hittills. Det beror helt på coronarestriktioner och om jag jobbar eller inte. Jag jobbar varannan helg, så jag har väldigt svårt att få ledigt. Så är det min jobbhelg kommer jag inte köra. Men är jag ledig den helgen och man får åka dit och det inte så mycket restriktioner, då kommer jag nog att köra. Och då får ni självklart följa med när jag förbereder mig inför det. Vi hade tänkt åka förra året, men då fick ju ingen publik vara där. Och vi som planerade att åka dit ville ha med oss våra familjer. Inte bara åka själva, så då hoppade vi över det. Sen vet jag inte, förberedelser inför Gotland. Det är klart man kan förbereda sig inför det också, men Gotland är ju inte ens i närheten av vad Gripendygnet är i Dakarklassen. Jag har kört 2 GGN och det är ju inte svårt. Jag har kört ett jättegeggigt GGN och ett torrt. Och jag tyckte båda är ganska enkla. Mitt första GGN var torrt, men då hade jag lite strul med hojen och jag hade bara kört enduro ett halvår. Så körde jag 3 varv.
2009 körde jag 5 varv och då var det jättesmetigt. Så jag tycker inte GG är en särskilt svår tävling. Men det är klart man ska köra i minst 3 timmar. Jag tror det tog mig 3,5 timmar att köra de där 5 varven sist. Så man måste ju såklart vara tränad, men åkningen i sig är inte särskilt svår, utan det räcker ju bara vara i bra form tycker jag. Men givetvis så om jag åker dit så kommer jag att låta er hänga med dit. Det är många som har frågat också vad jag har för målsättning varvmässigt. Och det är helt omöjligt att svara på. Det hänger mycket på hur banan ser ut, om det är torrt eller om det är blött. Om det regnar eller fint väder. Det hänger på så mycket. Men ja, även om det är perfekta förutsättningar så har jag ingen aning. Men jag tänkte försöka köra ungefär 3 timmar i stöten. Och sen gå in och vila och äta någonting och dricka lite och sådär. Och sen hålla på så länge jag bara orkar. Men hur många varv det kommer resultera i, det har jag ingen aning om. Jag borde hinna ungefär 4 varv. På 3 timmar om jag kör lugnt. Varvet brukar ta typ 40 minuter. Så 4 varv tar alltså 160 minuter. Så ja. Men sen beror det ju helt på hur många sådana där 3 timmars rundor jag orkar köra. Jag har verkligen ingen aning. Jag vill starta klockan 12 på lördagen och gå i mål klockan 12 på söndagen. Det är min målsättning och inte ge upp bara för att gå lite dåligt eller bli lite jobbigt, utan jag ska köra så mycket jag bara orkar och sen lite till. Gör jag det så bryr jag mig inte så mycket om hur många varv det blir faktiskt, utan jag vill fullfölja den här tävlingen och utmana mig själv. Det kommer att bli jättejobbigt och det vill jag att det ska bli också. Och när det börjar bli som jobbigast, Då vill jag bita ihop och bara fortsätta. Inte ge upp. Inte bryta. Det är min målsättning. Inte komma sist skulle ju såklart vara kul. Men gör jag det är det inte hela världen. Men det är väl också ett mål såklart. Det är ju alltid roligare om man är före någon. Men någon måste vara sist också. Så jag blir inte ledsen om jag kommer sist. Men som sagt, varvmässigt, det är så svårt att säga när man aldrig har gjort det förut. Jag har ingen aning. Man kanske går in i väggen efter 6 varv, 10 varv. Jag har ingen aning. Vi får se. Jag kommer köra så många varv som det bara är möjligt. Med min fysik och min körförmåga. Sen får vi se hur många varv det blir. En klubbkompis som körde förra året tror jag var, han körde 15 varv. Ja, det tyckte jag var bra gjort. Dennis som visade oss hur man tejpar händerna menar ju på att jag ska köra minst 20 varv. Och ja, man har ju lite riktmärken där. Det vore ju kul om man kom upp i 20 varv såklart. Martin Tildemy tyckte jag skulle köra 24 varv. Det är 1 varv i timmen. Så ja. Men det är förutsatt att jag inte sover då. Ja, nej, som sagt, jag vet inte. Det visar sig om 2 månader när det är dags. Hur många varv det blir. Man vet ju aldrig. Jag kanske trillar och gör mig illa. Eller hojen kanske går sönder så jag inte kan köra mer på den. Det kan hända sådana saker också. Men man får väl förutsätta att allting håller. Både jag och motorcykeln. Och då är det bara så många varv som jag orkar helt enkelt. Sen var det någon som undrar hur länge jag har kört enduro. En del kanske tror att jag precis har börjat, men jag började köra 2008 faktiskt. Så körde jag ganska aktivt i 2 år. Körde klassiken 2 gånger. Sen körde jag Östra Open 2008 och 2009. Och lite Karlströms Cup och lite KM. Hemma i Strängnäs. Men sen 2010 fick jag för mig att jag skulle köra cross.
Och jag skulle köra Stockholmskrossen. Och på deltävling 2 som var i motorgropen på Gotland så trillade jag ganska illa och bröt nyckelbenet. Eller jag krossade det, så det blev väldigt, väldigt dåligt. Det tog lång tid att läka, jag fick opereras och sätta in titanskena här. Sen efter det så bara, jag vet inte, jag kanske blev lite rädd kombinerat med att jag tappade lusten och sådär. Så jag började köra lite motard istället. Mest på gatan och höll på med det i ganska många år. Sen efter ett tag, jag hade ju endurohjul till motarden, så efter ett tag blev det att jag började köra lite i skogen ändå. Lite grusgropar och lite ful enduro och sådär. Långturer på grusvägar. Och sen för 3-4 år sedan ungefär, då började jag köra enbart enduro igen. Men då på motard kör jag alltid på 450. Så det var ganska svårt. De är alldeles för brutala för mig. De är jobbiga att köra. Så jag ledsnade väl lite då med, men sen kom jag att tänka på att 250 är ju betydligt mycket snällare att köra. Så jag sålde min 450 och köpte en 250 istället. Och det var 2 år sedan. Det är samma hoj jag fortfarande kör på. En 2019 KTM 250 EXCF. En fyrtaktare alltså. Och det är nog den bästa hojen jag någonsin har haft. Och det är den nyaste hojen jag någonsin har köpt också. Den hade bara gått 48 timmar och allt på den var i princip oanvänt. Jag köpte den av en SM-åkare som hade, ja, han hade ju inte originalfälgarna på, något annat avgassystem, annan plast. Så det var egentligen bara, motorn hade gått 48 timmar, men resten av hojen var ju, allt var helt oanvänt. Så den var jättefin. Och det är den jag kör på nu. Haft den i 2 år som sagt och jag trivs jättebra med den. Så ja, nybörjare är jag väl inte, men även om jag kanske kör som en. Men det var länge sedan jag började åka enduro, men jag har ju inte kört hela tiden. Hade jag kört kontinuerligt ända sedan 2008 hade jag nog varit jäkligt mycket bättre än jag är idag. Men ja, det ska ju vara kul också. Tycker man inte något är roligt är det svårt att motivera sig att fortsätta, men nu tycker jag det är skitroligt och försöker köra så mycket som möjligt. Det är kul att ha Gripendygn att se fram emot också. Man har någonting att träna inför. Ibland kan det vara svårt att motivera sig själv till att träna när man inte har något att träna inför. I alla fall, så är det för mig i alla fall. Det var samma sak förra året när vi skulle bestiga Kebnekaise, jag och min fru. Vi tränade ju jättemycket inför det. Vi var i en skidbacke i Eskilstuna och gick upp och ner i flera timmar i sträck. Några gånger i veckan. Och det hade man ju aldrig gjort om man inte visste att man skulle bestiga Kebnekaise om några veckor. För det var riktigt jäkla tråkigt, men det blev lättare när man hade något att se fram emot. Ja, det här skulle bli ett kort avsnitt sa jag, men det är lätt att bara prata på ibland. Är det någonting ni undrar så är det bara att kommentera här på YouTube så ska jag försöka svara. Antingen skriver jag tillbaka eller så tar jag upp det i nästa avsnitt. Eller kanske både och. Tack igen för att ni tittar och tryck gärna på prenumerera-knappen om ni inte redan har gjort det, så blir jag superglad. Ha det bra så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!